Patientöversikten används tillsammans med patientjournalen som ett beslutsstöd för att samla in och visualisera uppgifter om en patients sjukdom och behandlingshistorik. Data som kan överföras från patientöversikten till diagnosens nationella kvalitetsregister. Primära användare är legitimerad vårdpersonal. Oavsett roll ska alla användare av systemet ha relevant träning för uppgiften. Innehållet i patientöversikten kan se olika ut beroende på olika diagnoser. Dessutom utvecklas den kontinuerligt av användarna.